Hejsan allihopa! I dagens video så tänker jag faktiskt att vi ska prata om någonting som egentligen många undrar över. Jag har fått jättemycket frågor angående det här. Och jag har egentligen inte kunnat svara på det. För att jag har inte räknat på det innan förrän nu då. Sen är det som så här, många som säkert har sett så är det så att det har varit en hel del lustiga kommentarer på de senaste videorna. Och det har att göra med att det är en större kreatör då som har pratat om mig då, va. Och så blir det så att man får lite mystiska kommentarer. Men jag vill egentligen bara besvara en del av de här grejerna idag, man. För att många påstår att jag tjänar pengar på den här YouTube-kanalen. Bara för att jag har annonsintäkter. Ja, det kan man tycka att man gör. Men då måste man också se skillnaden på att ha en hobbyverksamhet. Och att ha ett vinstdrivande företag. För att det jag håller på med en hobbyverksamhet. Vilket innebär egentligen i praktiken att jag har ingen vinst utan bara omsättning. Så det som min kanal drar in. Det går in i kanalen igen. Som alltså... Man kan säga att om då tjänar jag 1000 kronor på min kanal så går de 1000 kronorna tillbaka till kanalen i form av grejer till att göra videos. Alltså till exempel om jag ska göra recension på ett verktyg eller jag ska göra en någon praktisk grej så måste jag kanske ha ett speciellt verktyg till att göra det. Och då går de pengarna till det istället. Och det kallas det för hobbyverksamhet. Att man omsätter pengar istället för man har ingen vinst helt enkelt. Och det är lite skillnad där. Men jag vill bara ha det sagt för det är många som reagerar på det. Men det här är en hobbyverksamhet. Och jag själv personligen tjänar ju ingenting på det. Utan det är kanalen som tjänar på det. Så att egentligen annonserna som ni tittar på videon. Det är ju det som betalar av det ni får se på filmen sen. Så det bara snurrar runt helt enkelt. Men i dagens video ska vi inte prata mer om det för det är bara tråkiga grejer. Det vi ska prata om idag det har att göra med. Kommer ni ihåg när vi pratade om i förra videon jag gjorde så pratade vi om alltså förbrukning. Alltså hur mycket egentligen alltså det kostade att köra 200 mil med en elbil. Och då är det många som ställer frågan ja men det är skillnad att ha en företagsleasing eller ha en tjänstebil. Och köpa bilen. Ja, det är det som är så svårt att räkna ut vad det skulle bli för pris på det va. Men jag har försökt att räkna ut detta. Och det här kan bli lite invecklat. Men jag ska försöka att bena ut det så bra som möjligt idag. Och så ska jag jämföra då mellan en bensinbil och den här bilen då. Och det är samma sorts bil. Det är bara att den ena heter B4 och det här är en Recharge. Det är det som är skillnaden. Så ska vi se ungefär var vi hamnar och sen jämför jag även att ladda hemma och ladda på offentliga laddstolpar med det pris som, ja jag får utgå från det priset som jag har för att annars blir det liksom lite lustigt för det är den, jag kan inte åka runt och kolla varje stolpe va så jag får ju kolla det priset som jag har och då så kan det diffa lite för det är så att vissa grejer kanske på ett ställe kanske det kostar jättemycket mindre än på ett annat ställe. Och det är olika från laddstolpe till laddstolpe va. Och det är olika företag som har de här stolparna. Och de tar olika pris per kilowatt. Så det blir liksom väldigt svårt att få en exakt siffra. Och när det kommer till försäkringar så har jag valt att använda en sån här försäkringsjämförelsesajt. Och jag tog den billigaste försäkringen. Så, och jag slog på bilen. Alltså på denna bilen slog jag på och jag slog även på den tidigare bilen jag hade innan. Och det var exakt likadan, bara att den var en B4 istället. Och det är de två jag ska jämföra här nu. För Volvo säljer inga dieselbilar längre. Så tycker jag det här låter intressant, glöm inte att prenumerera och glöm inte tumme upp. Så dyker vi rakt in i dagens ämne. Då är det som så här, då måste vi först och främst räkna ut här nu. Vad kostar den här bilen att köpa? Vi börjar jämföra med denna bilen och sen jämför vi med B4 sen då, va, som är bensinbilen. Och den här bilen kostar 560 000. Det är ett rätt saftigt pris men du får mycket bil för pengarna kan jag säga dig. Och när du tar ett billån så behöver du oftast ha en kontantinsats på 20%.
Och nu ska vi låna de här pengarna för att köpa den här bilen. Och jag tar även in det här vi lånar till kontantinsatsen och tar det som ett privatlån. Och då måste jag låna 140 000 också till. Vilket innebär då att kostnaden blir 5 867 kronor bara på själva billånet. Men sen tillkommer ju kontantinsatslånet också, som är egentligen ett vanligt privatlån. Sen behöver vi ha en försäkring på bilen och jag valde Dina försäkringar, tror jag den hette. Och den kostar 260 kronor i månaden. Sen är det ju skatt på den här bilen också. Alltså man kan tänka sig att det inte är att elbilarna är skattefria. Är de ju inte, men ingen hög skatt. Det är bara 360 kronor om året på den här. Så det är ju inte jättemycket skatt på den. Sen service då måste man tänka på. Och service, ja, då får man tänka sig så här att här är en elbil. Den har egentligen inga, ja, den har egentligen ingen oljebyte och sån här grejer, va? Så att man gör service varannat år ungefär. Och då hamnar vi på ett pris på 1750 kronor varannat år. Och det blir då 875 kronor per år. Så lägger vi in det också i kalkylen. Så totalt sett då, när jag räknat ner allting, så har vi en summa på 7758 kronor i månaden för att ha den här bilen bara. Då har vi inte börjat tanka den ännu eller ladda den, utan bara ha bilen. Så då jämför vi med bensinbilen. Det kommer vi då till bensinbilen. Alltså vi säger då, ja, det är en B4. Den exakt som bil jag hade innan. Den vita bilen jag hade innan. Om ni har följt mig ett tag så har ni sett den säkert. Och då kostar den 464 900. Det är inte heller jättebilligt. Men det är en bra bil. Det kommer man inte ifrån. Det är en Volvo. Alltså man kan säga vad man vill. Volvobilarna är lite dyrare än andra bilar. Men du får mycket bil för pengarna. Det är kvalitet helt enkelt. Och många påstår att det är en kinesisk bil och det ena med det fjärde. Och det kan jag säga, det är ren lögn. För att jag själv jobbar på Volvo personvagnar och det är faktiskt som så här att den största delen av karossen tillverkas faktiskt i Olofström. Så att, och det är ju i Blekinge, vilket innebär att det är i Sverige, va? Så den största delen av bilen tillverkas i Sverige. Motor och sådana grejer tillverkades i Skövde innan och sen även sätter vi ihop dem uppe i Göteborg och även i Gent. Sen finns det i Kina i uppsättning och pressning. Men den största delen pressas i Sverige. Vill bara ha det sagt. Ja, då kom vi in på det här då. Med den här B4an. Den vita bilen jag hade innan. Och då kostade den ju 464 900. Och då behöver vi låna till den här, va. Och då är det ju så att själva lånet i sig kostar 4871 kronor i månaden. Vilket innebär att så måste du då tänka att det är 20% i kontantinsats. Och då får du privatlånkostnad till då på 1267 kronor i månaden. Sen är det ju skatt på den här bilen med när det kommer till bensin. Och den är ju förhöjd den här skatten. Och det gör ju att år 1-3 så kostar den 7046 kronor om året i skatt. Det är rätt mycket. Och då kommer många säkert att säga med att ja, men skatten den sjunker ju sen år 4. Och det stämmer ju faktiskt. Och då sjunker ju skatten till 1614 kronor per år. Så år 4 så blir det billigare. Men sen tillkommer en liten försäkring på detta med. Och det blir 232 kronor i månaden när den är halvförsäkring. Det är samma sak på den andra också, en halvförsäkring på grund av den nya bilen jag jämför. När du köper en ny bil så har du oftast inte helförsäkring på den. Så att den är oftast halvförsäkrad, men den är helt splitter ny. Och det har att göra med att garantier och sånt. Och sen finns det visst vagnsskydd i när man köper en ny bil. Va? Och då täcker de eventuella skador. Och då behöver man bara en halvförsäkring. Det kommer en liten service där med. Och den är på 3804 kronor om året. Och det är ju, ja, det är ju också en liten summa där. Så den får vi bryta ner till månadsprisen då ju, helt enkelt. Så
totalt då med lån plus insats 6138 kronor i månaden. Sen tillkom en skatt som blir ungefär 587 kronor i månaden då. Och sen försäkringen på 232 kronor i månaden. Och sen servicen då blir typ 317 kronor i månaden när man bryter ner den då. Och totalpriset blir 7274 kronor i månaden. Och sen då år 4 så sjunker ju priset till 6822 kronor i månaden. Och då jämför vi priset bara här nu. På elbilen skulle du då betala 7758 kronor. Medan på bensinbilen var det bara 7274 kronor. Så alltså själva bilen i sig, den är ju billigare i månaden. Men då kommer det här som vi har pratat om innan. Alltså själva att tanka bilen. Det är där kostnaderna ligger sen. Det är där du hämtar hem pengarna när du har en elbil. Inte på själva inköpet, men däremot på själva när du laddar bilen så tjänar du pengarna senare. Och det är det vi ska komma in på nu. Och då får vi börja tänka lite här nu. Drivmedelspriserna är ju väldigt, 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 väldigt höga, va? Det kommer vi inte ifrån. Jag tycker man skulle sänkt dem till 12 kronor per liter, men så är det ju inte. Men nu får vi då räkna ut då, när det kommer till den här bilen jag hade innan, som är exakt likadan som denna, bara att den gick på bensin. Och då är det så att den drog ungefär 0,76. Och då hamnar vi på cirka 12,90 kronor per mil. Elbilen däremot, den kostar 5,35 kronor per mil ungefär. Och laddar jag då på en offentlig laddstolpe så kostar den 9,15 ungefär per mil. Och då måste vi då börja räkna på detta här. Vi ska köra 2400 mil per år. Och laddar jag då hemma så kostar det mig 12840 kronor om året. Eller så kostar det mig 1070 kronor i månaden. Och ska jag då få för mig att inte ladda hemma och istället ladda på en offentlig laddstolpe där priset är mycket högre, då hamnar jag på 21964 kronor där någonstans. Eller 1830 kronor i månaden. Så det blir 800 kronor dyrare i månaden av att ladda på en offentlig stolpe. Och det kan ge väldigt stora skiftelser här nu i själva uträkningen, va. Bensinen däremot, den kostar ju 16,97 kronor per liter. Ungefär 17 kronor någonting. Det går upp och ner hela tiden, så det är jättesvårt att få en exakt siffra. Men där någonstans ligger den. Och det är då 12,90 kronor per mil. Med en lika stor bil som denna, bara att den går på bensin istället. Och då kostar det mig 30,960 kronor per år. Eller 2,580 kronor i månaden. Att köra 2,400 mil om året. Och bara där så har vi en differens på 1500 kronor ungefär. Mellan att ladda hemma den här bilen och åka och tanka den. Då får vi börja räkna lite här nu. Alltså år 1-3 på elbilen så måste du tänka, ska du ladda hemma så måste du ha en laddbox. Vilket innebär att du får lägga 9000 kronor till. Så laddar jag bilen hemma så är det som så att det första året så tjänar jag 3312 kronor jämfört med att köra med bensin. Och det första året blir det så för att då köper jag laddaren. För den kostar runt 9000 ungefär. År 2 så tjänar jag 12312 kronor per år jämfört med att köra med bensin. Och år 3 då tjänar jag 12312 kronor jämfört med att vi heter det, ja, köra med bensin. Ska jag då ladda borta istället, alltså på en offentlig laddstolpe, så har jag tjänat år 1, 2 och 3. Så har jag tjänat första året 3192 kronor. Andra året har jag tjänat 3192 kronor till. Och tredje året hade jag tjänat 3192 kronor.
Alltså 9 500 ungefär hade jag tjänat om jag hade då laddat på en offentlig stolpe de första 3 åren jämfört med bensin. Och då har jag räknat in priset på bilen med och kontra där vid då skillnaden var. Vilket innebär att på ladda hemma då tjänar jag 27 936 kronor per år. Och på att ladda den på en offentlig stolpe 9 576 kronor per år jämfört med att köra med bensin. Och för er som inte förstod riktigt då hur det kunde bli så här, så har det att göra med att jag har slagit ihop priset på månadskostnaden här nu. Alltså för månadskostnaden för att ladda bilen hemma totalt sett 8 828 kronor i månaden. Och ska jag ladda den på en laddstolpe offentligt så är det 9 588 kronor. Kör jag däremot med bensin det första året så kostar det mig 9 854 kronor i månaden. Och det är de första 3 åren. Sen sjunker priset till 9 402 kronor per månad på bensinen. Även fast att då själva skatten blir lägre. För att du får räkna ut den på ett helt år. Och då blir det så i månadsvis. Så att då sjunker priset med cirka 400 kronor i månaden när skatten blir lägre, va. Så 9,4 kostade år 4 sen. Men 9 854 kronor i månaden. Alltså med de första 3 åren med bensin. Det innebär att bensinbilen är dyrare de första 3 åren än vad elbilen är. När du både laddar hemma och när du laddar borta. Och då funderar säkert många, hur kan det bli så här? Och vad tjänar jag i exakta pengar då jämfört med att köra med bensin? Så det första egentligen, alltså det första 3 åren så är elbilen billigare. Så att ladda då offentligt med elbilen så tjänar du 266 kronor i månaden jämfört med att köra med bensin. Och kör du då och laddar hemma så tjänar du 1026 kronor i månaden. Och det är ganska mycket. Då har jag räknat in lån, försäkringar och allting. Och så säger folk att däck ska man också ha med. Men det har jag också med, fast jag räknar med det från år 4. Alltså de första 3 åren. För när du köper bilen så har du redan lagt in det i priset på själva köpet, va. Med hjul och vinterdäck och allt det här. Det är liksom med i själva köpet, va. Så att då blir det liksom efter de här 3 åren då så måste du köpa nya däck. Och det hamnar du på en bensinbil också. Det kommer säkert bli samma sak. Så att den delen där är lite huggas och stucket. Men då har jag räknat med laddboxen med. För laddboxen den måste du ju köpa. Och då förlorar du ju första året som jag sa innan. Lite grann, va. För år 4 så är det fortfarande billigare att ladda hemma. Det är det. Det är fortfarande billigare. Även fast att priset per månad sjunker på bensinbilen så blir det billigare att ladda hemma. För ladda hemma då, om du säger som så här. Efter år 4 så laddar jag hemma fortfarande. Med det el. Nu går jag efter vinterpriser med. Det är det som är lite intressant på elen. Och då tjänar jag 574 kronor i månaden ändå jämfört med att om jag hade kört med bensin och laddat hemma. Laddar jag däremot på offentlig stolpe så går jag back. För då går jag back med 186 kronor i månaden. Så och där kan det variera i pris lite med när det kommer till laddstolparna. Vissa kan kosta 4 kronor per kilowatt, ibland kan det kosta 2,50 på vissa. Så det är olika hela tiden. Men jag har utgått från det som jag har och då kan det slå lite. Men 186 kronor om jag bara hade laddat på en offentlig stolpe år, alltså från år 4 då. Och då får man också tänka på det där måste du räkna hem då det som du redan har förlorat i de tidigare 3 åren. Och ska du då räkna hem den här, alltså vinsten egentligen, alltså som, eller egentligen är det förlust för bensinbilen, va. Men om du ska räkna hem den sen så tar det x antal år innan du går back på affären. Även fast du laddar den på offentlig stolpe helt enkelt. Så egentligen då, om vi ska ta en slutsats på detta nu. Det här är lite rörigt detta. Det tycker jag själv också. Men det är lite rörigt detta.
Men för att ha en slutsats på det så är det, laddar du bilen hemma, har en villa till exempel, så en elbil är att föredra. Då tjänar du på det. Det gör du. Även fast att du skulle räkna med slitage på däck och säga att den här drar lite mer på däcken. För att om du räknar så här att du har däcken i 3 år och vinterhjul och sommarhjul tillsammans kostar kanske 10 000. Och då kostar det dig 270 kronor i månaden ungefär om du slår ut det på 3 år. Och det är liksom inte en jättesiffra egentligen om man räknar ut det så, va. Så att, och just då när man tittar på, ja, det är så det är i alla fall. Det går inte att ändra på det. Det är så. Så det är liksom, jag trodde inte heller det var så från början, men det är så. Och många tittar ju, stirrar ju sig blind på själva inköpspriset. Och visst, 560 000, det är rätt mycket. Det håller jag med om. Det blir en hög månadskostnad på att bara ha en bil. Det är liksom nästan 10 000 i månaden bara för att köra runt i en bil. Och det är rätt mycket. Det håller jag med om. Så, men rent generellt om du jämför de här två bilarna mot varandra så tjänar du på att ha elbilen. Det är så. Det går inte att komma ifrån det. Så länge du har en villa och kan ladda den hemma så tjänar du på det. Däremot bor du i lägenhet och inte har tillgång till laddstolpe, måste ladda på offentliga laddstolpar, då tjänar du kanske på det de första 3 åren. Men år 4 sen så börjar det gå back. Då går det back helt plötsligt. Då blir det alltså inte lönsamt med elbilen. Vilket innebär att egentligen att du kanske, det är så att hyresgästerna får ha en laddstolpe via sin hyresförening eller någonting sånt. Alltså de fixar det via, ja, hyresbolaget fixar det helt enkelt. Eller om du bor i en bostadsrättsförening så kanske de kan ha en plats där du kan ladda, va, och då kan du få ner priset. Så att det går säkert att ordna, va. Det säger inte, det är hopplöst. Men, och sen är det ju som jag sa också, det varierar ju. Och de här siffrorna är inte heller riktigt exakta, för att nu utgår jag från vinterpriser. Och det är faktiskt som så här att på sommaren så sjunker elpriset. Och vilket innebär att då har du ett x antal månader som det är ännu lägre, då tjänar du ännu mer pengar på det. Så det är så tyvärr. Många kommer tycka kanske att det här är helt galet, men det är så tyvärr. Jag kan inte göra någonting åt det, jag kan inte ändra på siffrorna. För och jag var också motståndare till elbil innan. Men jag har sett också här nu hur mycket pengar du kan spara på det. Och vilken komfort du faktiskt får. För alltså, man kan säga vad man vill om det. För att alltså, om du hoppar in i en bensinbil, det är kallt ute, du har glömt starta värmen, så tar det ungefär kanske, vi säger det, tar det kanske 20 minuter innan rutorna börjar tina. Men på elbilen så tar det 5-6 minuter och sen är isen väck. Och det går så snabbt. Och du kan sitta i bilen med motorn avstängd och fortfarande ha värme på. Det kan du inte heller på en bensinbil. Så det finns många fördelar. Det är jättemånga fördelar. Och sen finns det då de som är motståndare till elbilen och säger att den kan börja brinna och det ena med det fjärde. Ja. Det är mycket möjligt den kan det. Batteri kan börja brinna. Bensin kan också börja brinna för det är ett brandfarligt ämne. Så det är lite hugget som stucket det där. Och släcka en elektronikbrand är inte samma sak som släcka en vanlig brand. Det har jag också fått höra. Och det är ju sant. Det är sant. Du sprutar inte vatten på en elektronikbrand. Det gör man inte. Du släcker det med pulver. Det gör man i så fall. Och visst, det kan börja brinna. Det säger inte att det inte kan göra det. Det kan säkert hända. Eller att det har hänt, det vet vi ju. Men det är upp till tillverkaren att se till att det inte ska kunna hända. Och Volvo har ju faktiskt en vision att det ska vara 0 döda i trafiken. Om du kör en Volvobil. Vilket innebär att då får man väl räkna in det med. För det är inte så kul om bilen börjar brinna. Så att jag tror de har koll på det. De som håller på med detta, det tror jag. När det kommer jag kan säga det i alla fall när det kommer till Volvo-bilen i alla fall. Sen när det kommer till Tesla, de här vet jag inte. För Tesla har ju inget rostskydd heller på sina bilar. Så att de kan ju lura en med vad som helst där. Så ja,
det var allt jag kommer med idag. Glöm inte att prenumerera och glöm inte att upp, så ses vi igen i nästa video. Hej!